Den här filmen kommer att handla om energikällors fördelar och nackdelar. Vi använder ju energi till olika saker i samhället. De tre stora sektorerna vi använder energin till är elektricitet, transport och uppvärmning. I den här filmen kommer jag att prata om energikällor som producerar elektricitet i första hand. Vattenkraft. Ja, vattenkraften står för knappt hälften av Sveriges elförsörjning. Och i ett vattenkraft så utnyttjar man, i ett vattenkraftverk skulle jag säga, utnyttjar man vattnets lägesenergi här genom att stoppa upp vattnet här och sen släppa på vattnet när man vill börja göra elektricitet. Det kommer forsa genom en sån här turbin här som börjar snurra. Turbinen är kopplad till en generator som genererar elektrisk energi, elektricitet som åker ut här till hushållen. Fördelarna med vattenkraft är att det är en förnyelsebar energikälla. Det betyder att den inte kommer att ta slut, den är bara beroende av vattnets kretslopp. Den släpper inte heller ut någon koldioxid, påverkar på så sätt inte heller klimatet, det blir några klimatförändringar. Nackdelarna är att naturen påverkas en hel del runt kraftverken. Det kan bli både översvämningar och torka i områdena kring kraftverken, beroende på om det rinner mycket eller lite vatten just då. Fiskar kan ha svårt att ta sig till sina lekplatser för att föröka sig. I vissa områden i världen där man bygger stora vattenkraftverk har människor också behövt lämna sina hem och flytta på grund av att det blir översvämningar eller det blir torka i deras närområde. Vindkraft. Hur funkar det nu då? Jo, när det börjar blåsa så kommer de här rotorbladen att snurra. Den rörelseenergin kommer i den här generatorn omvandlas till elektrisk energi som sen förs vidare ut i elnätet till oss människor i samhället. Vindkraften är även den förnyelsebar och det är en stor fördel. Den släpper inte heller ut någon koldioxid, så samma fördelar som vattenkraften. Det har också, säger man, blivit mer ekonomiskt lönsamt att ha vindkraft, men bara där det blåser mycket. En annan fördel som är mer ekologisk, det är att man har märkt att vindkraftverk som sitter ute till havs ofta fungerar som konstgjorda korallrev och det ger en positiv effekt för djuren och växterna i haven som då liksom bygger bon där på de här vindkraftverken, den delen som är under vattnet ska jag säga. De nackdelar som finns är ju att det fungerar ju bara när det blåser och där det blåser. Så det blir lite begränsat. Det är även så att vindkraftverk bullrar en hel del. Och det kan ju påverka de människor som bor i närområdet. Det är en nackdel. Stora vindkraftverk kan också ge ganska stora skuggor och det kan ju också påverka de som bor i närområdet. Inte så kul att få hela huset skuggat av ett vindkraftverk kanske. Och det kan även påverka om man tänker sig om det skuggar åkrar så att skörden blir sämre. Kärnkraft. Ja, 2012 så fick Sverige 40% av sin el från kärnkraft. Så vi får mycket el av kärnkraft och av vattenkraft. I ett kärnkraftverk så använder man sig av ett kärnbränsle. Det är oftast uran. Uranets atomkärnor, de klyvs, de delas alltså med hjälp av en neutron inne i kärnkraftverket. Det kallas för fission. Vid den här klyvningen så frigörs energi, värme, energi som kommer hit och kommer att värma upp vatten. Vattenångan då kommer att ledas vidare så här till en turbin som börjar snurra. Turbinen sitter ihop med en generator som då börjar generera el. Och elen förs vidare ut här. Så gör man el i ett
kärnkraftverk. Vid den här klyvningen, så förutom energi så frigörs även flera neutroner som i sin tur kan dela flera atomkärnor. Det blir en kedjereaktion och det vill man åt. I kärnkraftverk så är den här kedjereaktionen kontrollerad. Skulle den inte vara kontrollerad, då blir det väldigt farligt. Det är det som händer i en atombomb till exempel. Fördelarna med kärnkraftverk är att det inte släpper ut någon koldioxid. Det är ju en väldigt stor fördel. Man kan dock inte säga att kärnkraft är förnyelsebart eftersom det kräver en tillgång av ett kärnbränsle. Det finns inte så mycket, hur mycket kärnbränsle som helst, alltså uran. Det finns inte hur mycket som helst. Förutom att det inte har något koldioxidutsläpp så är kärnkraft väldigt energieffektivt. Det är billigt att framställa mycket el, så det är fördelarna. Nackdelarna är att det efter uranklyvningen bildas ett avfall som är radioaktivt. Det utsöndrar alltså farlig strålning och det här avfallet är man inte överens om i Sverige hur man ska hantera. Så det blir en stor nackdel. Uranbrytningen, när man tar fram bränslet, det är en verksamhet som vi inte heller kan vara så stolt över. Uran är ju radioaktivt. Så den här industrin är en fara både för de som arbetar med att bryta uran men även för omgivningen. Så det är en nackdel. Det finns ju även risk för olyckor vid kärnkraftverk. Det finns ju några kända olyckor. Ni känner ju säkert till den i Fukushima i Japan 2011. Det ligger ju närmst i tid när en tsunami skadade kärnkraftverket och det började läcka ut radioaktivitet. En annan olycka som ni säkert känner till är ju den i Tjernobyl 1986. Radioaktiva ämnen spreds då både till den närliggande omgivningen men även med hjälp av vindar till andra delar i världen. Och vi i Sverige är faktiskt väldigt drabbade av den olyckan och det kom hit mycket radioaktivt nedfall. Och vi är faktiskt fortfarande påverkade av den olyckan. En annan olycka som är ganska känd är olyckan i Harrisburg 1979. Solenergi då? Ja, det är den energin som kommer från kärnreaktioner i solens inre. Det kallas för fusion och går till så att två stycken vätekärnor slås ihop och bildar helium. I den processen då omvandlar man en del av energin till strålningsenergi och det är den som transporteras vidare till oss på jorden. Här på jorden då tar vi hand om den här solenergin till viss del, inte alls jättemycket egentligen, men vi gör det via solceller och solfångare. Solceller ombildar energin till el, solfångare kan värma upp vatten. Här på bilden har vi ju solceller som kan bilda el. Lite andra bilder. Här är någon som har solfångare på taket. Och här är en jättestor solkraftsanläggning i Kalifornien som är ganska ny. Med en oerhörd mängd solceller tror jag att det är. Jag är inte helt säker på det faktiskt. Man kan ju använda solenergin till att värma upp sin pool. Det har blivit ganska populärt på senare år i Sverige. Fördelar nu med solenergi. Ja, det är en förnyelsebar energikälla. Solen kommer ju att fortsätta att solens kärnprocesser, de kommer ju fortsätta i miljontals år framöver tror man. Så därför kommer det ju finnas solenergi att tillgå. Släpper inte heller ut någon koldioxid, vilket är positivt för klimatet. Ja, det sa jag ju alldeles nyss. Det finns oerhört mycket energi från solen. Det är bara vi som inte vet hur vi ska ta tillvara på all den här energin ännu. Nackdelar med solenergi är att det fungerar bara när solen skiner och där solen skiner. Här i Sverige så har vi inte så mycket sol. Så det är inte så
Jättelätt för oss att använda oss av solenergi. Det har också varit väldigt dyrt att framställa solceller. Materialet som används är dyrt och därför har det inte blivit så populärt. Men man jobbar jättemycket med att försöka ta fram solceller av andra material så de ska bli billigare men också mer energieffektiva, för de har inte varit så himla energieffektiva tidigare. Det här är någonting som med solenergi, det forskas det jättemycket på, för att man tror att det är en energikälla som verkligen kommer vara den som vi kommer behöva använda oss av i framtiden. Sist ut har vi de fossila bränslena. Och fossila bränslen är ju bränslen som består av kolväten som är rester av djur och växter som levde för väldigt, väldigt länge sedan. Började bildas för 50 till 500 miljoner år sedan av de här gamla djuren och växterna som förmultnade och sen hamnade under högt tryck och hög temperatur i jordens inre och ombildades till fossila bränslen då. Fossila bränslen är den dominerande energikällan i världen. Hela 81% av all energi som vi använder kommer från fossila bränslen. Och det som räknas in som fossila bränslen, det är olja, kol och naturgas. Fördelarna är att det är billigt. Det är också tillförlitligt just nu. Vi har en god tillgång just nu på fossila bränslen, så det är lätt att ta fram. Men det kanske också är de enda fördelarna. Det har en hel del nackdelar. Det är en icke förnyelsebar energikälla. Det kommer att ta slut. Man tror inom kanske en 100-årsperiod att då kommer vi inte ha några fossila bränslen kvar längre. För att vi har använt upp det alldeles för snabbt. Ni vet också att de här fossila bränslena släpper ut koldioxid och bidrar då till en ökad växthuseffekt. Det är en stor nackdel med fossila bränslen. En annan nackdel är att det blir en hel del konflikter i världen kring oljetillgångarna. Ja, så att fossila bränslen har några fördelar. Som att det är billigt och det finns mycket av det just nu, därför är det lätt att få tag på. Men nackdelarna, icke förnyelsebart, det kommer ta slut, man släpper ut en massa koldioxid som bidrar till klimatförändringar och det blir också en hel del konflikter i världen. Det är nackdelarna. Ja, det var allt vad jag hade att säga om energikällor för den här gången. Och glöm inte att göra filmkollen.